fan. Oh jävlar, vad fan är det för jävla bläckfisk som skjuter eld på mig? Vad fan, en flygande bläckfisk som skjuter eld på mig. Hallå, hallå! Det är Kungus här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekari. Och vi är i Nether just nu. Precis vid Fablonias Netherportal. Där kan man gå in till huvudstaden. Men vad jag tänkte nu är faktiskt att typ grunda en ny stad. Så det är väl ganska stort sådär liksom. Men inte bara det va? Utan anledningen är ju att Lekani är så jävla gammal. Vi kommer upp på 10 år snart. Så majoriteten av terrängen som finns är från långt innan den nya terränguppdateringen. Och även Nether är långt innan Nether-uppdateringen. Så det hade varit kul att ha någon typ av samlingspunkt på Lekani som tillhör nya Nether och nya Overworld. Så för att det ska stämma måste vi ju en ganska bra bit bort. Jag tror att 1000 block i den riktningen och 1000 block i den riktningen hamnar ungefär rätt. Då är vi 8000 på den andra världen, Overworld. Så det är väl min tanke att göra i detta avsnittet. Men då är frågan, vart ska den starta? Den får ju, alltså, om man skulle börja köra den här riktningen först, då krockar man i en väg redan där. Alltså då kommer man bara hit. Så alternativet, för jag vill gärna att den ska gå från Fablania, eftersom det är huvudstaden. Alternativet är kanske att köra upp detta hållet först. Men det finns redan ganska många vägar här. Du har den här som vi byggde för 3 avsnitt sedan. Och så har vi den här som går till New Earth, Madeira, Bergavik och Döptafortet. Så det är en väldigt etablerad väg det här. Är detta Blue Eyes? Ja, det är det fan. Jävla. Men ja, det är en väldigt etablerad väg som vi inte kan ta bort. Den här skulle man kanske kunna offra, men det är en ganska nice väg att ha, för den leder till isberg, där man kan samla packed ice. Så de alternativ vi har är typ här och här. För att sätta den här borta känns ganska ointuitivt. Det känns som att då vill man nästan att den ska gå åt detta hållet istället, eller? Och här kommer inte gå. För den här går ju så jävla djupt in. Så enda alternativet vi har kvar är här. Och det är ganska tätt in på det här. Men jag tror att det är så vi får köra helt enkelt. Och så kan det ju gå så då. Och då kommer jag behöva flytta den här. Vilket inte är ett jätteproblem egentligen. Vi bara sätter den där istället. Så tar vi den här. Sätter där. Så är det löst. Den där skylten kommer ju bli väldigt otydlig nu. Så den kanske vi ska sätta där istället. New Earth, Madeira, Bergavik och Döptafortet. Så där. Jajamän. Då ska vi se. Där kan vi sätta en sån så blir det lite snyggt. Vi borde egentligen kunna sätta. Men det är ens nice att sätta slabs även här. Jag vet inte. Det kanske är snyggt att ha den sådär. Och till detta har jag skaffat mängder av is. Det här är allt blue ice. Och kom ihåg att man behöver 9 stycken packed ice. För en blue ice. Så jag har fan tagit ihjäl ett isberg för det här, alltså. Det är ett stort isberg som jag har huggit och det ser väl en timelapse av det just nu. Men ja, så det har jag skaffat. Sen har jag lite stone bricks också, för
den designen på väg jag vill använda. Den som vi använder för det mesta nu. Det är den som finns här borta. Jack-o'-lantern. Blue Eyes tror jag att detta är. Jag vet inte så. Jo, men det är Blue Eyes. Och Rail. Så då kan just den här är lite tråkig. Den här är ju bättre för då kan man sprinta så här. Men här är Packed Ice. Så om man ska ha Blue Eyes blir det väldigt dyrt om man ska kunna sprinta. Ah. Så funkar faktiskt ganska bra ändå. Okej. Okay. Men det här är inte hållbart liksom. Gör jag fel en enda gång så kommer det gå åt helvete. Men det är i alla fall så vi får göra. Blue Eyes är ändå inte menat att sprinta på riktigt, utan det är ju framförallt för båtar. Jag tror jag kommer behöva mer stone bricks, betydligt mer stone bricks. Så vi kanske redan nu ska lägga lite sten på grillning. Ja. Vad rädd jag missat micken. Det är väldigt många. Jag tror vi kan fylla på igen. Så där, då tar vi med de här och sticker tillbaka till Nether. Så ska vi hitåt. Hit. Och jag tror att prio nu i början. Oj, jävlar. Prio i början kommer vara att fixa golvet. Och två våningar upp. Skulle vi egentligen vilja ha slabs på golvet, va? Och så har vi två våningar upp. För då kommer man kunna åka båt för isen kommer komma ett block högre upp. Så vi kommer ta bort en sån jävla. Kanske ska equippa den så där. Sen här går någon riktigt gammal väg som inte vi behöver bry oss om det minsta. Aldrig sett någon använda den här vägen. Ja, så här vänder New Earth-vägen av. Och då är vi på väg mera österut än vad de flesta städer ligger på Lekani. Det är bara Meidera och Old City som ligger mer österut än så här. Ja, så här vänder den ungefär. Jävlar vad länge man byggde så här då. Jag trodde att vi skulle hitta ett berg långt innan detta. Och det är en bra bit kvar. Okej, okay. Nice. Men när vi kommer över här vid lavan så tror jag att jag ska ta det lite försiktigt än så länge och gå tillbaka och hämta en fire resistance potion. Så att om vi trillar i så är det lugnt. Eller om en gast framförallt kommer och puttar i oss.
Ja, där tog de slut. Precis innan vi var i kapp. Denna. Jag sticker tillbaka och hämtar en fire potion helt enkelt. All right. Snart bara 100 block kvar. Vad är det till sånt jävla fort? Gud, gud. Det där var läskigt. Okej. Hur långt kan han skjuta egentligen? Nu måste han väl ändå vara utan räckhåll eller? 40 block. Kvar. Innan vi ska vända. Okej, så vi typ kör hit bort. Det är bra. Okej, hoppas vi inte blir döda av Blazen nu bara. Jag kommer inte fixa dem jag sätter fel. Och jag sätter fel typ varannan. Så det är tråkigt. Sådana spånar också. Herregud. Det var två som sköt samtidigt. What the fuck? Vad coolt. Jag hörde bara ett ljud, men det var ju två bollar från olika håll. Ja, det var en sån också. Okej. Coolt. En sån. Blaze heter de. Höbalar. Ja, varför inte? Varför inte? Jävlar. Vad kastar den? Det är du, din lilla kuk. Åh, vänta. Ja, men så där brinner vi alltid på Souls här. Det är så det var. Så vi har inte confirmat att vi är i nytt landskap ännu. Det ser ganska gammalt ut. Man ska vara. Det hade varit väldigt tråkigt om vi kom till... Till tusen tusen och fortfarande var i gammalt landskap. Vilket inte är helt omöjligt liksom. Och frågan är om vi då ska fortsätta dra i Z-led tills vi når nytt landskap. Ska du dö eller? Så ja. Ja. Det var värt ett försök. Fan vad gött det är med netherite armor, alltså man studsar ingenting. Nu är vi egentligen snart där, men jag skulle vilja se att vi kommer till rätt nether så att vi får... Ja, det ser väl lite lovande ut. Jo då, det här är ny nether. Så då skulle vi egentligen kunna köra exakt till 1000. Coolt. Åh, Jappo gör ju nu också. Sicken grej. Fan, jag stavar på engelska.
Sådär! Hallaj! Jo, oh, eller? Ska vi se, vart är det jag ska komma någonstans? Gör du. Vet du hur du tar dig till Fabulanias Netherhub? Jag tror det. Så, nu är jag faktiskt här. Ja, jag kommer ganska snart. Det kommer nog ta sådär en minut för mig att ta mig dit. Yes. Sen vad är det du har tänkt att göra då för något spännande? Ja, ja. Berätta. Det är ju så att Minecraft har ju fått lite uppdateringar sen alltså Lekano har ju funnits i nästan 10 år liksom, så det är klart att Minecraft har fått uppdateringar sen dess liksom. Ja. Och nu är det ju alltså naturen ser bättre ut nu för tiden. Men all natur som är redan genererad förändras ju inte, utan den är skitful. Eller inte skitful, det gamla liksom. Ja, men precis. Yeah. Så jag tänkte att det kunde vara kul att bygga en stad så långt bort att det är nygenererad terräng. Vad roligt. Har du hittat ungefär det stället, eller är det liksom att vi ska leta det nya nu liksom? Alltså jag vet vart det nya ligger, och jag har hittat ett område genom att kolla på kartan där det är liksom ganska långt ifrån den gamla terrängen som är... Hej, vad kul! Det vad är 8000 block i en riktning och 8000 block i en annan riktning, men eftersom vi rör oss i Nether så blir det ju bara 1000 block i varje riktning. Just det. Vilket fortfarande är ganska långt. Men jag håller på att bygga en tunnel dit då. Kul. Så när jag är på väg tillbaka så tänkte jag att när jag ändå är och hämtar dig så ska jag ta med mig ingredienserna till en portal så att vi kan gå in och se hur det ser ut i Overworld. Just det. Har du varit där liksom mycket? Nej, jag har aldrig varit där. Det är helt ny terräng. När vi går igenom portalen så skapas ny terräng direkt liksom. Fan, vad roligt. Ja. Yeah. Nu kommer jag in här till Fabulones Netherhub. Halloj. Där ja. Halloj. Så då ska jag bara hämta lite utrustning för att bygga portalen. Gör så. Och jag kanske också ska passa på att hämta lite jack-o'-lanterns. För vi kommer behöva lampor så småningom. Jag ska ju bygga hela den här... Ja, du passar på att bygga den nu liksom direkt, eller? Ja, vägen dit. Det är på 1000 block, eller? Ja. 1000 block åt varje håll liksom, så det är ju 2000 block. Jävlar, ja jag fattar. Ja, jag blev just klar med golvet. Vänta, jag ska se. Försvann du... Jag är långt bort nu. Jag är i X-Mines. Jävlar, du är långt bort. Okej. Nu är jag på väg tillbaka, kan jag ju lova i alla fall. Nice. Ja, men vad spännande. Men i och med den nya naturen, finns det nya saker man kan tillverka och göra då, liksom? Ja, det finns det väl. Inte kanske någonting jag direkt kommer på att jag vill ha, men det finns såklart nya grejer. Jag tänker att medan vi går så sätter jag ut de här fackelpumporna här då. Gör det. Det är väl jättebra. Ja då. Ja, du, nice. Ja, jag kan hjälpa dig om det blir något sånt. Det är perfekt. Det får du någon nytta av mig? Det här är så jävla grymt. Sen kommer det komma partier där vi inte har några staket ännu, så man får passa sig. Man får passa sig. Oh, jävlar, här ja. Passar det nu? Ja. Jävlar, alltså. Det är fan långt nu alltså. Nu har vi gått halvvägs på första rakan. Åh, oh, herregud! Så en fjärdedel liksom. Ja. Ja, men då förstår man ju hur långt det är. Jag kan läsa här. Nice. Kan jag passa på att ta bort de här också. Åh, oh, jävlar! Så blockar jag dig. Han hade pilbåg och grejer. Pilbåg och shit.
skiter vi i den här väggen så tills vidare. Ja, och ja, så jajamän, börjar så. Jag här. Drar vi lite. Han hade pilbågen och skit, alltså det är inte kul. Har du gjort en stad i Nether någon gång? Nej. Nej? Kanske så här, man har byggt något hus i Nether eller ett par hus, men aldrig med syfte att göra en stad liksom. Fan, det har varit jäkligt kaxigt att göra en stad i Nether, ja. I Nether liksom. Ja, det är ganska faktiskt coolt koncept. Ja, där tog mina pumpor slut. Ja. Jag har 8 stycken kvar. Nice. Jag tror att jag har fler. Ja, jag har definitivt fler. Jag kan ta ett gäng härifrån. Så kan jag fortsätta. Hur många har du? Du kan ju lika gärna sätta ut dina då. 7 har jag. Bam, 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 bam. Så. Nice. Ja, nu närmar vi oss slutet. Nu närmar vi oss slutet. Spännande. Ja, man kan ju säga att vägen är ändå ganska rak, måste jag ändå kunna säga. Det är ganska tydligt liksom att vart man ska liksom. Ja, men det är framåt liksom. Jajamän. Det är inga konstigheter på den fronten. Så akta så du inte hoppar av kanten här när vi kommer fram till slutet. Det ska jag inte göra. Vi måste till och med käka lite morot här. Så. Det vore så tråkigt. Kom på att det. Ja, men här kan vi prova att bygga en portal här. Se vart den leder oss. Ja, spännande. Och så vill jag sätta bara lite staket. Så att man inte går för långt när man går in i portalen. Ja, precis. Ja, det är lite jobbigt. Aha, det här ledde oss väldigt långt ner. Ja, det var väldans. Är det ner i en gruva eller vad är det nu? Ja, tydligen. Men om vi skulle gräva upp, det kommer ta pung lång tid. Men vi gör det för att se hur det ser ut här uppe. Ja, ja. Jag misstänker väl att det är typ under vattnet. Annars skulle det väl inte placera oss här nere utan snarare uppe på land, tänker jag. Men, ja, det är så. Nej, ändå liksom. Om jag bara håller, och jävlar. Här va? Alltså det är inte säkert på att det är. Nej, det simmar inte ut här. Det här är inte ut här, okej. Okay. Vi kommer bara att drunkna hål. Oh, jävlar, så. Var det så djupt den, eller vad sa du? Det var bara en vattenfylld grotta. Det var inte ens. Aha, det var inte ens. Okej. Okay. Vad jävla grotta i så fall. Ja, det är en av de nya sakerna i den här nya trängen. Att det är mycket episkare grottor. Det är stora och sånt här. Gud! Jag som redan tycker att det är väldigt episka grottor. Många gånger tycker jag. De nya är helt sjuka. Alltså, vad roligt. Ganska orealistiska, men definitivt sjuka i huvudet. Vad roligt. Ska vi se, här är en till vattenfylld grotta. Så ja, allt detta tyder ju på att det är vatten. Just det. Varför skulle annars grottorna vara vattenfyllda liksom? Ja, precis. Så frågan är om vi kommer se land vart där vi kommer ifrån. Annars tycker jag att vi går vidare typ 100 block i samma riktning. Ja, nu har vi riktig vatten här. Så här kan vi. Okej, okay, nice. Jag ser. Du hittar nu. Nice. Vi är mitt ute i. Åh, herregud. Det vore jobbigt om vi bara började simma lite åt ett håll och tappa bort vart vi kommer ifrån. Ja. Ser du hålet här? Ja. Så här, nice. Vänta, jävlar så. Okej, så jag går in i portalen och så går vi vidare en bit. Gör så.
fan, oh jävlar, vad fan är det för jävla bläckfisk som skjuter eld på mig? Vad fan, en flygande bläckfisk som skjuter eld på en. Alltså det ser man inte särskilt ofta, måste jag säga. Du spelar inte mycket tid i Nether, va? Och så låter som en falsk åsna. Så låter som en falsk åsna typ. Okej, nu ska vi se. Om vi tar bort den här portalen nu då. För den börjar vi uppenbarligen inte. Portaljävel. Fan, det har varit kaxigt att göra och ändå köra på havet typ, om man hade material typ och så här, börja på havet, börja i havet och sen ta sig till land. I och för sig är det jävligt svårt, men alltså jag har ju en båt, så vi, alltså om det är vatten här också, så tycker jag att vi tar båt och så åker vi norrut tills vi hittar nästa. Det är jäkligt spännande att göra det. Men bra, då har du båt då. Nice. Ja, nice. Wow, jävlar. Här var det ju natt som natten. Ja, det här var väldigt natt. Kolla här, jag är så jävla smart. Ja? Jag har med mig två sängar. Det var ju fantastiskt. Nej, men nu blir det dag. Sticker en grej. Vad är det där för jävla grej? Ja, det är shulkerboxes. Det är som en kista, fast du kan ta sönder den. Och så va? Är den med, alltså alla saker som är i den är med. Ah, de åker inte ut så där liksom. Ja, yeah, så man kan plocka med sig ganska mycket utrustning. Jag fattar. Men vill du ha tillbaka din säng? Ja, varför inte? Är det lika bra? Men kolla här liksom. Är inte detta? Uh-huh. Detta kanske är fint. Vi har skog här borta. Det är ganska mycket skog vid berget liksom. Ja, det ser ganska coolt. Det är väldigt vackert. Ja, faktiskt.